Vi har fått veta att 29,2 multiplicerat med 1,3 är 37,96. Och då här i uppgiften så frågar de, vad blir då 2,92 multiplicerat med 13? Det är ju ungefär samma siffror, men ändå inte. Vi vet att 2,92 är en tiondel av 29,2. Och vi vet att 13 är 10 gånger större än 1,3. Så att svaret borde vara lika stort då. Men vi räknar lite mer på det här så att vi får en lite bättre förståelse. Vi skriver om 2,92 här. Vi vet att 2,92 är en tiondel av 29,2, så då skriver vi det. Vi skriver det som 29,2 multiplicerat med en tiondel. Så det här är samma sak som där. Och då skriver vi även om 13 till 1,3 multiplicerat med 10. Så 1,3 multiplicerat med 10 är 13. Och nu tänkte jag ändra ordningen lite så att vi kan få en bättre överblick här. 29,2 multiplicerat med 1,3. Och då har vi kvar en tiondel och 10 då, så multiplicerat med en tiondel gånger 10. Okej, vi fortsätter här. 29,2 multiplicerat med 1,3. Och vi vet att en tiondel gånger 10, så 10 styckna en tiondelar, det blir ju 1. Där. Och vad blir då det här? Vi vet att 29,2 multiplicerat med 1,3 är 37,96. Och här nere har vi omvandlat det vi har först här till 29,2 gånger 1,3, vilket vi har här, gånger 1 då. Det påverkar ju inte värdet på det här. Då vet vi att det är lika mycket som 37,96. Yes!